Tjena allihopa! Varmt välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. I dagens video så ska vi faktiskt ta och börja återmontera fronten. Men innan det så har jag faktiskt varit iväg och fixat en rörtång som jag har lånat ut av en kompis. Och de här fästena här nere vid krockbalken här, den har ju fått sin smäll den här bilen. Så med hjälp av den här rörtången så ska jag faktiskt ta och böja tillbaka det här järnet. Men ska vi se här. Jag kommer att värma upp metallen lite grann också så att det inte blir att det spricker eller att det är någon försvagning eller någonting sånt. Visst, lite försvagat är det ju även när det ser ut så här. Men vi ska inte göra mer skada än nytta. Så det är faktiskt det vi ska göra nu, och jag ska ställa upp kameran så får ni hänga med här helt enkelt. Och sen ska vi montera kofångaren. Montera de här fästena. Eller de här har jag ju lyckats dra av. Så jag har faktiskt konstruerat egna. Jag ska visa sen. Och ja, vad ska vi göra mer? Grillen ligger där. Blinkers ska vi montera också. Så den här kommer att bli helt komplett här nu i fronten idag. Om allting går som planerat. Och här hittade jag faktiskt en motorvärmarkabel. Den låg gömd här nere. Jag visste att det fanns en motorvärmarkabel, eller motorvärmare, eftersom den här kabeln ligger här. Men här är den i alla fall. Och den här gissar jag på är original från fabrik. För här står det Volvo. Visst, den kan ju vara eftermonterad av Volvo också. Men det är bara vad jag tror i alla fall. Så jag ska försöka hitta någon lämplig plats där man kan ansluta den här igen. Jag vill inte göra sönder grillen. Det är den här. Den är alldeles för fin för det. Så något sätt ska jag lyckas med att få dit den igen i alla fall. Men vi börjar med det här i alla fall. Handskar är viktigt att ha till detta. Och jag har faktiskt gjort så här att jag har tagit min vinkelslip med en sån här stålborste trissa. Så jag har kört av all rostskyddsmassa och färg och sånt som var här. Just för att när vi värmer här så kommer det ju bildas lite giftiga gaser så att säga. Och det vill jag helst inte andas in. Så jag ska sitta en liten bit härifrån. Och så ska vi bränna på den här nu, tänker jag. Vi behöver inte bränna tills den är alldeles glödhet, men vi värmer upp den i alla fall så att den går att böja rätt så ordentligt. Så jag gör så här, eller kör på här nu i några minuter. Och vi kan klippa in sen när det är dags att böja tillbaka den. Ja, nu har det gått några minuter här och man ser att metallen har skiftat färg. Så den är riktigt varm nu. Och vi testar att böja den här nu. Den ryker lite grann här, så det ska vi inte andas in. Jodå, det här kommer gå. Jag böjer ner hela fronten på bilen, känner jag. Böjer till den lite grann kanske. Så! Det är ju en klar skillnad i alla fall. Nu är den ju rak. Ja, jämfört med innan så är den ju fan så mycket bättre i alla fall. Så dags att göra likadant på andra sidan. Men det är inget jag behöver filma. Nu får ju det här svalna av i alla fall en halvtimme innan vi
montera kofångaren här på. Så vi ses om en stund. Ja, det har böjt till andra sidan också. Och det här blir riktigt bra. Jag har faktiskt rostskyddat här på också. Med ja, vanlig underredsmassa. Det skadar ju inte att ha lite extra skydd. Och nu är det faktiskt dags att montera tillbaka kofångaren eller stötfångaren. Om man nu ska kalla det. Jag sprang runt här nu och letade efter muttrarna som ska sitta på det här höljet. Men jag kom på att jag skruvade faktiskt tillbaka dem. Den i alla fall. Och antal newton som den ska dras. Vem vet. Ja, nu ska ni få se hur det blev. Det blev riktigt bra här tycker jag. Så, linjen blev mycket, mycket schysstare. Nu sitter det ju tre stycken fästen här. En där och ett där. Så när de skruvas upp, eller dit, så kommer det här att ja, linjera mycket bättre. Och så tittar vi på andra sidan. Det är mycket, mycket bättre. Så den här glipan, när jag har monterat in de här fästena, så kommer de att, så kommer den här glipan försvinna. Så det ska jag göra nu. Och de fästena sitter ett där och ett där. Det fästet som är där har jag ju dragit av, men jag har byggt nya. Och jag ska visa hur de ser ut. Byggt nya fästen. Det vet jag inte om man ska kalla det. Men jag kan använda det här. Sätter den här på insidan av stötfångaren. Och så går den här genom skärmen på insidan av ja, karossen. Vilket gör att kofångaren kommer kunna sitta på plats. Så det ska jag göra nu på den här sidan. Och den sidan. Och så hoppar vi in sen när det är klart. Jag fick ju ta bort luftmassamätare och luftburk här igen. Nu ser ni här vad jag menar. Här sitter ju de som jag har fått sätta dit. Och så ska jag sätta en där nere också. Men innan jag gör det så tänkte jag faktiskt att jag ska ta och ja, dammsuga rent här lite grann. Och sen så ser man att här har det börjat rosta. Och detta är ju en sjuka på de här bilarna. Där har vi den förresten som vi tappade ner. I ett avsnitt. Så då kan vi återanvända den igen. Perfekt. Lägger vi där. Nej men som sagt, detta är ju en sjuka på de här 740-bilarna. Att batteribaljerna och ja, det här för luftburken, att det börjar rosta här. Och ja, ska jag få det här bra igen så får jag byta ut hela plåten här. Men så länge så kör vi bara i lite rostskyddsmassa. Nej, det gör vi inte alls förresten. Vi skiter i det. Jag gör rent här i alla fall. Och så gör jag så faktiskt att jag tar och penslar på lite spillolja här på istället. Så slipper man hålla på och kladda med rostskyddsmassa när man ska ta och ja, byta ut den här plåten. För det måste jag göra någon gång framöver. Men ja... Jag kommer göra likadant på den här sidan och när det är färdigt och jag har städat rent här och satt tillbaka allting så ska vi montera blinkers och grill.
Då ska vi montera den här nu. Och man hade givetvis kunnat köpa nya glödlampor. Men jag är så nyfiken på att se hur det här faktiskt ser ut när vi monterar det. Och det är inte helt omöjligt att jag kommer sätta i ett par LED-lampor här fram i blinkers och parkeringsljus eller vad man ska kalla det. Så vi klickar väl lite här. Vi ska se till så att de här det sitter två stycken plastfläpar som ska in i som ska sitta fast i strålkastaren eller som ska in i själva strålkastaren där så att den får en schysst och bra linje. Och ja, där känns det som att det sitter. Och så ska vi se hur det ser ut här bakom nu. Jajamän. Så. Jag gör så att jag sätter inte den allt för hårt eftersom vi snart ska få loss den igen. Smäck. Så. Så påfinnas röret i spolarvätskan. Så ska jag göra likadant på andra sidan och sen ska vi montera grillen. Så det här blir så jävla snyggt alltså. Nu har vi bara grillen kvar här. Och ska vi se. Wow! Fan, jag är helt, vad säger man, lyrisk. Ja, nu kommer en lite skamlig huvud här då, va? Men den här går inte att stänga för att här är en sån, den här kudden som är här, den dämpningskudden, den är lite för lång. Så den tar i här uppe och den här är ju, ja, i rätt vinkel, så det går inte att stänga huvudet riktigt ordentligt. Men tada! Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Alltså, resultatet här är ju riktigt riktigt över förväntan. Jag är så jäkla nöjd med detta. Nya blinkers, nylackerade framskärmar, kofångaren eller stötfångaren har fått, ja, nästan sin rätta linje här. Jag fick inte det 100%, men jag är faktiskt nöjd. Sen har vi ju torpedplåten. Den ligger faktiskt här nere. Så jag håller på att matta ner den. För att den ska ju lackeras. Och det har faktiskt varit lite diskussioner kring lacken på den här bilen. Det är en väldigt ovanlig färg. Och många säger att, ja, 80-talsbilarna här var bara solida. Men nej, det var de inte. Det här är en Metallic 214-3 som ni ser här. Där har vi färgkoden. 214 är färgkoden på bilen, streck 3. Och det betyder att bilen har den klarlack på sig. Så nu vet ni det.
Men ja, jag är supernöjd med detta resultatet. Samtidigt sen som jag lackerar torpedplåten så ska vi, eller vi, jag, så ska jag lackera huven här också. Och jag hoppas att jag kan få det här till att bli ja, snyggt tillsammans med den gamla färgen. Den här behöver ju poleras och det gör vi samtidigt som vi lackerar här. Nej, det gör vi inte alls. Vi låter färgen torka, vi ska våtslipa och sen samtidigt som vi polerar huven polerar vi den. Så. Så jag har faktiskt inte så mycket mer att säga här än att tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Ha det riktigt bra nu så syns vi snart igen. Hej då med er!